Pelle Svanslös följer ett spår. Oj, någon har tagit Pelles garnnystan. Vem då? Vi följer efter garnet in hos Maja. Och ut på taket, ner i Gullans skorsten. Och ut genom dörren, in till kattfamiljen. Och ut genom fönstret. Nu letar alla, Pelle, Maja, Gullan och Måns. Och Fritz och Fridolin, Friskus och Fridolf och Fridolfina. Vem tror du det är bakom blanket? Det är ju den minsta kattungen Frallan. Vad gör han med garnet? Ser du? Slut.